och ska vi se Kungälvsbandet Framed och ska vi se, det blir nog bra ikväll, mycket folk. Och vi är på väg in till Liseberg igen, nu ska vi se vad vi har för dansband där idag. Men vi har oss polketten och ska kolla hur det ser ut här. Och hur det blir här med folket ikväll. Till polketten och så vi ser när de sätter igång sedan. Jag tänkte att vi skulle börja lite lugnt och försiktigt här med en analyserande lärare. Ett par som måste känna mig. Så vi inte sträcker oss eller skadar oss. Och vi väljer upp igen. Thank you.
Åh, oh, tjena mina, tack så mycket.
om du vill hyra hela mig, tack så mycket. Thank you.
mot en ny horisont med några lärare. Tack så mycket. We'll be right back.
till parketten för den här gången, men vi kommer snart hit igen. All right, då drar vi iväg åt andra hållet.